Ja. En styck timer. Trasigt. Där ringde. Timern blev bort. Det enda som var bra, det var den här kniven. Det var en väldigt bra kniv. Den har du fått av någon. Japp. Tror du att vi hittar timern igen? Vi fick 11 skruvar över. Tror du vi hittar timern? Vi behöver inte den. Den är bra och gullig. Ja, nu tar vi på med sen.